Jonas Dahlgren, jag vet att du har en väldigt massa synpunkter vad det gäller jantelagen. Vad innebär jantelagen för dig? Jantelagen innebär för mig att man ska inte tro att man är någonting. Att man ska tryckas ner i skorna. Vad anser du om jantelagen? Det är det värsta jag tycker finns. Det är smörja alltså. Vi kan ta ett exempel. 26 juni 1959. På Yankee Stadium i New York så mötte Ingo Johansson, alltså tungviktsmästaren, han mötte Floyd Patterson. Och av de där 30 000 så var det alla som trodde att Floyd skulle vinna. Och det var Ingo Johansson, han vann. Och det räcker med att man tror på sig själv, det är mycket värt. Alltså, det gjorde ju Ingo, han vann. Och den skapar kraft i att tro på sig själv. De här förutfattade meningarna som många människor har. Hur vill du få bort den här attityden som jantelagen innebär? Ja, det markerar direkt om det är någonting som är fel. Alltså man ska inte gå och knytnäven i fickan, då blir det inte mycket gjort. Och blir det inte mycket gjort, då blir det inte heller mycket sagt. Så att jag hävdar att man ska markera, rida spärr, stoppa jantelagen. Vara hjälte, inte jante. Mm. Har du själv drabbats av jantelagen? Ja, vi kan ta ett exempel. När jag skulle på mönstringen, så jag har ju svår astma, så sa mönstringsläkaren till mig att hörru du Jonas, du ska nog inte göra lumpen på grund av din svåra astma. Jaha, sa jag. Jag ska alltså inte göra det. Då frågade jag, finns det 1% chans att jag kan klara lumpen? Och då tittade han djupt i mina ögon och sa, jo du Jonas, det finns 1% chans. Och det var tur det, för det gick mycket bra för mig i lumpen och fina betyg, omdömen. Men om man nu hamnar i den här situationen, hur gör man för att ta sig ur det här greppet som jantelagen innebär? Ja, det är tro på sig själv alltså. Man ska inte börja tvivla eller tveka och så, utan jag ser mig själv som en cykel och det tycker jag andra gott också kan göra. Och med cykel menar jag att om man börjar titta bak och börjar tappa tempo så stanna av, då ramlar man ju. Utan man ska ha tempo, titta framåt och hålla balansen och tro på sig själv. Mm. Tror du att vi får ett bättre samhälle utan jantelagen? Ja, tveklöst. Svar ja. Alltså, vi kan säga så här, det är inte dysterkvistarna som har format världen. Så är det inte. Utan det är människor som Per G. Gyllenhammar och Ikeas Ingvar Kamprad som med två tomma händer har nått stort och nått stora framgångar och gett många svenskar jobb.